Sebbe, Sebbe. Jag skulle ju lägga den här grejen. Skit i det. Okej. Okay. Ja! Den är ute! Oh.
Kalle. Han kom med. Ja. Ja, ja. Axel. Så ja. Målvakt, målvakt, målvakt. Målvakt. Ja, vi känner lite killar, känn lite! Kom upp lite! Vad då? Kalle! Inte i mitten. Lukas! Hugo! In där! Axel, stoppa! Agera! Du är för långt bak, Victor. Du måste hänga på lite längre fram. Det är för långt att vända där. Lite närmare. Försök komma lite närmare. Men det är bra att ropa så han vet. Jättebra. Kom igen, kom igen. Ut, Axel. Noah, ta det lugnt. Ta det lugnt. Våga ta ner. Stopp, Axel. Kör ni! Tryck! Oj, det är en kabin! Tryck!
Det är Jaime! Rås i dem! Ja! Glöm inte farten, den är helt naturligt. Du får jobba med hela fart. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Kom här, vittnen! Höger. Ta positionerna nu, killar. Isak, vänt på dig, Lukas. Det är det. Kom på, nu då. Det är säkert. Ja.
Isak! Vart, vart! Vänd! Isak, vänd! Kom då! Jag är Gunnar! Vi har med Janne Frygg! Bra, Mia! Yes!
Om Stoffe går, om du går möten sen kan vi sätta den på Stoffe så inte båda bara drar. Så vi kan spela upp på dina fötter, hitta tillbaka spel, sen sätta Stoffe. Jag går på vänster! Vi ska gå in! Ja, Kalle, känner du in? Ja, men kom inte. Närmare Lukas, närmare! Ring! Bra så ja! Ring där! Stanna inte, jag till att... Offside, domaren! Offside! Victor! Victor! Nils! Jag byter på den! Du går in där fram. Grabbar, kan vi kliva på lite nu? Och har vi inte press kan vi vara vakna på de långa bollarna nu. Så vi kan plocka upp dem där. Nej, nu har vi. Kör! Gå in runt dig!
Kom.
Ta den där nu, Filip! Den går ut. Får vi stäm? Det är bra tanke. Jakob! Fint, han gör. Det är sitt bästa. Bra, Samuel. Bra. Samuel, här fint! Vinner vi! Bra, Felix! Ja, vill jag! Mycket fint! Då kör vi! Tryck. Vad går man?
Bra!
fylla på här killar! Tryck upp snabbt! Ta vi nu! Bra! Kom in! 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 Kom in